3439. Som ni ser här kanske jag har klistrat in en screenshot av min räknare, grafräknare. Men vi tittar en gång till. Det står här. Kurvan y är lika med 2 minus 2x upphöjt till 2. Och x-axeln begränsar ett område som delas i två delar av linjen. Y är lika med 2x plus 2. Beräkna förhållandet mellan arean av den mindre delen och arean av den större delen. Så det betyder att vi skulle leta efter förhållande mellan den här och den här. Det är den som de vill att vi ska göra. Okay. Som sagt, jag har gjort det här med min miniräknare. Så om man tittar på den här punkten och den där punkten så har vi, om de är lika, så har vi 2 minus 2x upphöjt till 2 är lika med 2x är därmed 2. Så subtraherar vi båda led med 2, för den här 0, den är 0. Så har vi 2x upphöjt till 2, subtraherar vi 2x också båda led. Negativ 2x är lika med 0. Så har vi negativ x där. Så har vi, eller, ja, så har vi, nej, jag vill inte göra det. Negativ 2x ska det vara. Så har vi x minus 1 där, är lika med 0. Så x sub 1 är lika med 0, x sub 2 är lika med 0. Nej, förlåt. 1, här. Så den här är negativ, vad blir det? Plus ska det vara, förlåt. Så därför negativ 1. Så negativ 1 och 0. Och den här punkten är 0 och, ska titta. 0 och 2 kanske. Ja. När x är 0. Så y är lika med 2. Ja, 0 och 2. Och den punkten och här punkten också, om den här är negativ 1, det måste vara det här är 1. 1 och 0. Alltså symmetri heter det. Okej, dessa är viktiga att vi ska göra. Okej, vi ska titta hur stor arean från 0 till 1 med den här kurvan. Med den här kurvan då. Så har vi från 0 till 1 där. Med den här kurvan så har vi 2 minus 2x upphöjt till 2 dx. Då har vi 2x minus 2x upphöjt till 3 dividerat med 2. Och det är för 0 till 1. Så 2 subtraherar med 1. Så får vi, nej, dividera med 3, förlåt. Inte dividera med 2. Dividera med 3. Så en tredjedel. Och det här är en och 2 tredjedelar. Va? 2 gånger 1 upphöjt till 3. Jo, 2 tredjedelar. Så det blir 1 och 1 tredjedel då. Eller 4 tredjedelar. Så den här. Har arean 4 tredjedelar. Och då förväntar vi hela den här också på andra sidan. Hela den där är också 4 tredjedelar. Det är den som vi förväntar. Men vi ska tänka på mellan, med den här grafen och x-axeln. Så vi har negativ 1 till 0. 2x. Och därmed 2. Dx. Så har vi 2. X upphöjt till 2. Dividerat med 2. Och därmed 2x. Som är från negativ 1 till 0. Så det här är 1. Så har vi 0 först, 0 plus 0,
subtrahera med negativ 1 i kvadrat addera med 2. Multiplicera med negativ 1. Så har vi 0 minus. Då har vi 1. Då blir 1 där, positiv 1 minus 2. Då har vi negativ negativ 1, så har vi 1. Så den här delen är 1 eller 3 av 3. Så det betyder den där blåa delen, den här blåa, bara den här blåa delen som jag gör nu, är bara en tredjedel. Okej? Och 3 tredjedelar och 4 tredjedelar är 3 plus 4 tredjedelar, det är 7 tredjedelar. Så har vi en tredjedel. Du är därat med 7 tredjedelar. 7 tredjedelar. Jag är här nu då. Är lika med. De tar varandra en sjundedel eller en av 7.